Tolnul fem, punkterna eton fem, negativ sex och fem, och ett och negativ ett är tre hörn i en rektangel. Vilka koordinater har det fjärde hörnet? Vilken är rektangens omkrets? Ska vi titta först? Ska vi pricka in dem först innan vi räknar? 1 och 5, där är den. Negativ 6 och 5, där är den. Och 1 och negativ 1, här är den. Om det är rektangel, det måste vara här det är. Det ska vara parallelogram, ja. Ett parallell. Så där. Så skriv, och så tar jag. Sätter jag ihop dem. Det är en rektangel. Nästan en kvadrat, men det är en rektangel. Jag skulle skriva den här. Koordinaten på den. Ser jag att det är negativ 6 och negativ 1. Och då har man omkretsen. Den här sidan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Plus 6 där då. Där är vi 12. Plus. Räknar vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Plus 7 då. Det är 14. Då är det lika med 26. Om ni vet inte vad är längd. Vad är enheten. Så det är lika bra att skriva längd. L-E. Längdenheter. Och det räcker.